för bikepacking. Det här är min pendlarhoj, så att den här har jag hängt med i en 12-15 år eller någonting. Men den funkar rätt bra. Vi skulle köra lite grus och sådär, då kan man lika gärna köra den här, tänkte jag. Och det vi har på den här är bakväskan, rymmer 11 liter. Vi har en ramväska, ganska liten ram. Och för att kunna få plats med någonting så måste jag ha en pytteliten. Och sen så har jag halvliters flaskor jag är tvungen att köra. Men där får man i lite prylar, jag ska visa sen också vad jag har i vad jag har där och har där och här. Och sen har jag sån här topptube-väska. Och sen så två såna här små, kallas för drickahållare, kört på Decathlon. Och sen så styrväskan. Boom! Så det är egentligen det som är liksom själva väskorna. Jag tänkte att vi skulle kolla vad de innehåller. Börjar vi med sadelväskan. Knäppar man loss liksom ganska smidigt. Så. Väger inte speciellt mycket heller, för den är... Det är bara lätta prylar i. När man är en riktig bikepacker kan man ha muggen där. Ser rätt löket ut, men faktiskt jävligt smidigt. Den ska jag visa sen också, för den här har jag som både mugg, vinglas och kokkärl. Vi har också ett sittunderlag. Tog jag med igår och det var jävligt skönt, för det var så jävla kallt. Öppnar vi upp den här. Gas. Till köket. En hopfällbar ryggsäck som är så jävla smart. Den här är pytteliten. Fäller man ut den. Och så har du en bra ryggsäck som man kan ha en katt i. Nej, du vill inte hoppa i det. Ryggsäck. Ja, ni ser, den funkar ju. Den funkar för katter. Och sen så har vi sovkläder, ett underställ i ullfrotté, vilket var jävligt nice, just att det var sådär fluffigt. Då får man extra mycket luft när man sover, så att man faktiskt håller sig varm. Jag höll mig ganska varm. Det hade vi, vad kan det ha varit, 5-6 grader på natten, så det var rätt kallt. Långkallingar, samma. Ifrån, vad heter de här då? Från Östersund. Woolpower. Vad har vi mer? Vi har ett par långbyxor också. Sån här supertunna. Skitskönt att dra på sig på kvällen. Så man slipper antingen gå i långkallingar och se ut som ett flan. Eller gå omkring i cykelbrallorna och se ännu mer ut som ett flan. Kan man ha såna här. Se nästan helt civil ut. Dunjacka. Klockrent på kvällen. Strumpor. Jag hade nog velat haft tjockare, helst såna här riktigt fluffiga frotté historier för att faktiskt hålla mig varm. För det här var enda, fötterna var enda jag frös om igår. Och sen så har vi en sovsäck. Som är ganska lätt, väger 650 gram. Det gör också att den inte är sådär supervarm. Jag tror att... Här har jag inte klippt bort. Det var inget snyggt. Det ska vara någon sån här... 9 grader står det. Jag vet inte vad det betyder. Kanske att man ska ha en... Att plus 9 grader är liksom kallaste som man kan sova i. Det blev faktiskt jävligt kallt, så att jag fick ha den här tunnare. Den här är nästan tunnare än vad dunjackan är. Så jag hade understället, dunjacka, buff på huvudet och strumporna då. Det var helt okej. Fan, jag somnade. Det var det vi hade i den. Den här är lite för sig lite mickligare att ta bort när vi gör det. Kanske jag kan som klippa bort så när jag gör filmen. Eller så har jag kvar.
kommer ni tycka att det är svinintressant. Nu tog han bort den där kardborrebanden. Ska vi se, den här väskan har två fack. I det lilla facket här kan man ha typ lite ja, nyckel eller liten peng eller plånbok eller små pryttlar. Nu låg den buff där. Svea ekonomi. Den hade jag när jag hojade igår. Och på andra sidan, där är det liksom ett större fack. Och i och med att jag har så jäkla liten väska så får jag inte i så där supermycket i den. Pump. Handskar. En buff till. Den där ullbuffen som jag snackade om, som jag hade när jag sov. Plastpåse från Systembolaget. Jag hade tänkt att slänga den i naturen, men så kom jag på, just det, jag betalar 7 kronor för den här. Därför behöll jag den. Hade den kostat 2 hade jag slängt den. Jag hade slängt den i ett naturskyddsområde tror jag. Där bor sälar och sånt som hade fått den här, liksom, ätit upp den. Och så hade alla dött. Där är gasbrännaren. Här är ju, det här ska jag visa om en liten stund. Och sen så har jag en liten pannlampa. Mycket bra att ha. Och sen har vi en liten påse med verktyg. Alltså cykelverktyg, så inga konstigheter. Det är en slang. Däck. Järn i plast. Och miniverktyg. Det var det hela från den. Tjoff! Kan vi ta den här när vi ändå har brallorna nere. Oj. Här låg en smält Snickers. Tändare. Den här var faktiskt rätt bra. Det här är sån här värsta svetslågan. Så den gjorde att vi både fick fjort på den här och fick fjort på en brasa som vi hade igår kväll. Den här var det jag skulle visa. En sån här USB-laddare. För jag har en NAV-generator. Både till framlyset och baklyset som jag har gömt här bakom. Så att den där laddas upp och blir som ett litet batteri. Och sen så är den också så att man hojar och laddar telefonen. Eller GPS. Eller kamera. Så man kan hålla på och filma dygnet runt. Och bli helt galen. Hörlurar. Gillar faktiskt att köra hörlur med sladd när jag hojar. Därför att de här små andra rackarna, de är rätt lätt att tappa. Och det är lite säkert att tappa en sån här hörlur om man ligger i 40 km timmen. Och den fladdrar ut på mitt i väg. Liksom. Sitter de där kvar. Här är laddsladd till GoPro. En sked. Så. Och där är en Pro. Pro Discovery. Discovery. Och så kan vi ta den här och små. Det var väl självaste. Den är fri. Så här är de. Ganska små. Billiga. Skitbilliga på Decathlon. Tror de kostar 69 spänn eller någonting. Där i hade jag också en sån här liten spork. Den hade jag lika gärna kunnat haft någon annanstans. Men det blev så i morse när vi packade ihop. Nej, men här får plats lite dricka pulver, lite gel, lite skräp om man känner för det. Typ så. Skitsmidigt. Det är faktiskt jävligt smidigt att ha typ en liten godispåse eller någonting när man hojar. Eller bara pula ner telefonen och bara ha det sådär lätt nära till hands. Här ska vi se. Här är också en sån här Apidura. Samma som sadelväskan. Apidura-väska. Som Rafa har varit och kladdat sina ränder på. Som gjorde att den blev lite dyrare. Och faktiskt inte bara lite dyrare utan även lite sämre. Eftersom att den inte... Apidura är vattentäta. Men när Rafa skulle kladda på sina ränder så sydde de fast dem. Och då är den inte vattentätt längre. Så det är en sån här rullhistoria så att man kan, liksom, kan bli hur stor som helst. Får man ju måtta in den efter styret här. Så nu hade jag ju flax att den gick in. Jag har ju tältet där i.
Så att man får vara lite, tänka lite på när man packar den, att man inte har för långa pinnar. Och här i styrväskan då har vi en uppblåsbar kudde. Sjukt skönt. Också Decathlon. Skitbillig. Skitskön. Tältpinnar. Alltså, ja, det är sådana här tältpinnar som man bankar i backen. Och det här är tältpinnar som man har och reser tältet med. Jag har faktiskt tänkt att jag skulle visa hur det går till. Sen så har vi här själva tältet hoprullat med liggunderlaget. Då har jag lite strö tomma påsar till ett annat. Så att nu är det här tältet alldeles dyngsurt. För att jag packade ihop det 6 i morse. Och det var råfuktigt där vi sov. Så att där är uppblåsbart liggunderlag. Väger 450 gram eller någonting. Och det här tältet väger 1 kilo ganska prick totalt. Med pinnar och tältduken. Och den här väger nog förresten 100-200 gram till. För det här är en sån här underduk så att man ska spara tältet lite. Och här låg det faktiskt, hängde en liten lampa i, som jag glömde ta bort. Det var det. Det var det jag hade i väskorna. Boom! Det var väl ingen mer att säga om det. Det är de prylarna som var på. Ja, det var det. Hoppas ni fick med er någonting utav det här babblet, packandet, prasslandet, pillrandet.